Bara gubbar, hela vägen. Han kan ju ta min rumpa. Jag vill ha fucking Pringles. Jag kan stanna med den här. Jag parkerar här. Varsågod. Se, de har inte en stopplampa på. Nej, han vet inte vad. Men då ska jag fråga om han vill ha Pringles det värsta. Nej. Jag. Tja. Kolla här. Ja. En Pringle. Vänta, jag måste bara. Tack. Det är jättegott. Ja. Den gröna eller den röda? Åh, helt rätt. Ute och patrullera vägarna. Nej, jag vet faktiskt inte vad som händer här. Men är redo med kameran. Efter jag bilar. Ja. Nog är på chips eller? Ja, jag vill också ha det. Har vi gott om? Ja, gett. Tack så mycket. Ja. Titta bara vart bilarna tar vägen i rondellen liksom. Absolut. Du går över. Så ska ni försöka vidare. Ja. Men ta det lugnt ikväll. Ja då. Du är helt säker nu innan du går att du inte vill ha en. Jag är jättesäker. Jag måste akta kylen. Fan då. De är så bra saltade ju. Ha det gött. Ha det gött. Ja, men lite av min bringar.